I just got home to Ghana. Can you turn off that camera, please? No, what do you mean? Turn off the... Okay, please. Film me. You can do a film on me. Do you know a lot of people there? Yeah. Let's go and party. Okay, let's go. Jag lärde känna Julia när jag var 16 år gammal. Hon var 2 år äldre och visade in mig i en slags gränslöshetens värld. Vi reste utomlands ihop, träffade människor och gick på fester, såg livet som ett enda långt äventyr att upptäcka tillsammans. Julia, alltid med en ny man vid sin sida. Jag, alltid bakom min kamera. Nyttig mat är liksom lika med dåligt sex. Jag förstår inte hur jag ska kunna leva ett liv med all den här jävla ångesten. Jag vet inte, det var faktiskt som jag hoppades att jag skulle ha så här en kärnfamilj. Men jag inser också någonstans liksom att det kommer nog inte bli så. Jag hatar kvinnokroppen. Jag hatar den. Det handlar inte om manligt och kvinnligt. Vad är meningen med allt det här egentligen? Vart är vi på väg? Och vi har en videohälsning från regissören Nina Hobert. Julia och jag är en film om min vänskap med Julia. Filmad under några av de värsta åren i båda våra liv. För mig personligen blev filmen också en vändpunkt. I hela mitt liv har jag varit begränsad i mitt skapande på grund av min relation till min kropp. Jag har alltid tänkt att jag måste bli frisk för att ha ett värde som filmskapare. Att jag är för konstig för det här. Så att det faktiskt blev en film och att jag är lika knäpp och lika livrädd men ändå får berätta den här historien är något av det finaste jag har varit med om. Julia är min vän, men också min stora inspiration. Hon får mig att våga. Den här filmen är utlämnande och skamfylld och jag vaknar fortfarande kallsvettig om nätterna och våndas över att människor ska se in i mitt inre. Men filmen är också en slags hyllning till konsten som meningsskapande. Melodierna som för oss framåt. Känslan av att allt det som gör så jävla ont också har en mening. Jag hoppas att den här filmen kan få någon som ser den att känna sig lite mindre ensam.